Wasser. Det skulle en resa inte precis som jag skulle. Men Jonas, det är, du måste ju kunna stanna på här. Kastar jag den där uppåt, men... Ja. Och Jonas. Tack. Ja. Det är ju nog. Den är bra Martin, men här, vi vill få ut lite till av den. Den är okej i alla fall. Det var jättenära. Ja. Det är bra. Bra jobbat. Men det är bra. Oj. Ett bra kastande. Jättebra Anders. Ja. Det är bra mycket bättre än att kasta rakt in i ett träd.
Gå i då. Samma grenen. Han har ju gjort det. Det kunde ha gått faktiskt. Ja, ja. 60 meter bättre än förra gången. Ja, det är bra. Kan inte bara spruta på den. Anders. Wow. Tack.
för det. Visande balans. Vad grymt. Jävla dåligt! Stopp på trädet! Lite konservativ. Ja, lite bara. Det är okej.
Den är safe. Yeah.